Okej, okay, hörni, det är dags för Sannas baby shower. Och jag är så sjukt stressad och så nervös, för jag vet inte hur jag ska frakta mina kakor på bästa sätt. För det måste gå fort. Så att de inte smälter i chokladen. För jag har gjort en form av sån här, vad heter det? Pops. Nej, skitsamma. Jag har i alla fall satt chokladbollar på en pinne. Och klätt dem i choklad. Och jag är livrädd för att chokladen ska smälta. Så vi får väl se hur det här ska gå. Så ska vi köra Pias bil. Så frågan är om jag skulle kunna sätta på AC:n. Och riktigt kyla ner bilen. Vi testar! Funkar AC:n fast. Vi provar. Så får vi se. Ska jag gå och hämta de sista kakorna. Vad nu jag ska ställa dem. Det är en fråga det. Jag ska köra och hämta mamma. Jag ska bara byta skor. Oh, jag måste ha lite parfym. Nej, nu är jag stressad. Nu är jag sent ute. Ja. Ni får hänga med helt enkelt. Det här blir nog jättebra. Lite parfym. Andra skor. Sen är jag nog redo. Ni fann inte min parfym. Jag får ta Pias parfym. Ah, skönt efter den här dagen. Jag tycker sånt där är skitkul. Men jag har sån prestationsångest. Så... Min favorit. Elizabeth Arden. Sunflower. Sen jag var 15 år ungefär. Mm, jag älskar den fortfarande. Så. Nu ska vi se. Då ska vi ha en liten somrig jacka. Där har vi den. Och ett par andra skor. Tuttarna hänger löst. Jag hatar BH. Så nu. Det får bara folk stå ut med. Det är så det är. Så är det. Ta med jackan. Så ska vi ta de här kakorna. Vi ska väl se hur de ser ut. Det är de här jag hoppas ska hålla. Utan att smälta på vägen. Nu ska vi lura Sanna. I hennes eget hem. Hej, hej. Ja, det blir bra.
Ska vi mäta magen? Ja. Har du något mått på? Då lägger vi kranken och lägger över. Jag ställer mig hemma. Nej, men mäter du? Ja. Ja, jag med. Ettan. Där är min hand. Tänk, vi får se om vi får skita. Där är det 104. Ja! Har jag för giro? Ja, det. Vilken del tar du? Ja. Ingen frukt och ingen grönsak. Jo, banan då. Ja, men vad ska det vara med? Men ni gissade båda på banan? Ja. Potatis. Det var inte vänsterhänt. Nej, ingen aning. Bananer, yoghurt, havre. Och så står det frukt. Banan. Då kör vi nästa. Klara, färdiga. Ja. Kan ta oss upp. Här är tre. Nu försvann smaken. Vill du vara med? Ja. Ge henne lite mer. Äpple. Vänta lite. Det är många med det, ser du här. Det kommer lite till. Vill mannen ha med? Nej. Ja, äpple. Nej. Ingen aning. Hur många var det, sa ni? Tre. Yoghurt. Nej. Nej. Det var en yoghurt. Är det inte? Jo. Då är det vegetariskt. Det behöver inte vara. Ja, 1, 2, 3. Det smakar rosmos. Fy fan. Det är sån, vad heter de? Kronas klocka är det. Nej. Det är väldigt speciellt. Vad är det i... Det smakar kol. Eller rot. Typ rotmos. Det är tre ingredienser. Det är tre ingredienser. Morot. Kolrot. Broccoli. Plattemos. Vänta, vad sa du? Broccoli. Broccoli. Ja. Smakar exakt som kronans kaka. Det var det inte. Det är gott. Inte oj. Så här. Broccoli, jag vet inte vad det kan vara. Ska vi nästa? Ja, broccoli, päron och ärtor. Broccoli med päron? Det är konstigt. Det smakar konstigt. Fy. Broccoli och päron. Nej. Mango. Ja. Det är det. Ja, det vi har en till sen. Mango. Det kommer, men jag glömde det. Vi har en till sen. Två ingredienser. Klara, färdiga. Smaka. Yoghurt och banan. Antar jag. Yoghurt i alla fall. Yoghurt och lime. Ska jag säga? Ja, yoghurt och banan. Hallå.
Nej, men ni har ju båda gissat och ni får ju rätt båda för jordgubb. Och sen var det? Efterrätt, men hoppas jag. Kommer det något annat här? Sista här nu då. Det är en annan konsistens.